Så i den här modellen vill vi visa hur projektet kommer att se ut. Alltså här har vi kyrkan. Sen är det sammanbindningsdelen som är inglasad väldigt, väldigt vackert med ett, ja, som ett kyrktorg eller moskétorg om du så vill, där människor möts, kommer från båda hållen, möts, fikar, har samtal, har studiegrupper, har fördjupningar där det finns utrymme för sociala möten. Och sedan moskén som inte blir så stor, men den kommer att fylla sin plats. För att det ska kunna komma till stånd så behövs naturligtvis ekonomiska medel. Det som redan finns är ideella krafter. Fantastiska personer som jobbar oerhört mycket med att bygga upp det här och bygga upp ett innehåll.